idag ska jag göra någonting som jag har längtat efter. Jag ska få åka ut och träffa en tjej som heter Tove. Och hon föder upp bengaler. Och enligt utsago ska hon dessutom ha kappungar. Så det här är ju någonting som kommer bli utöver det vanliga. Kan bli en riktig sötdödsresa. Sötdödens resa. Hej! Tjena! Gillar du katter? Gör du det? Jag älskar katter! Får jag komma in en sekund? Ja! Välkommen! Tack så hjärtligt! Ja. Vill du säga alla? Ja, absolut! Kör stenhåll! Då går vi börjar upp. Hur många har du då? Det är 10 katter nu. Oj! Oh, jag blir så här, jag blir helt så här, för jag älskar bengaler. Nej men gud! Hej! Vilka ögon! Hej lilla älskling! Men gud vad du är söt. Men vad fina teckningar de har. Otroligt fina. Usch. Jag är i himlen. Men gud. Du har en tjej som är direkt. Gud vad mysig. Alltså direkt. Ja, hon är redan. Hon ska föda om en vecka ungefär. Nej men gud. Så de sover mycket. Jag sover skitmycket. Så jag kanske också är direkt. Men gud vad vackert. Den här var ju vacker. Hej. Hon är jättegod. Abu Babi. Jag älskar ju hundar, men jag är lika kär i katter. Ja. Du ser själv vilken... Men gud. Du har en massa hundar, men inga katter, eller? Jag har en katt. Katt. En katt. Ja. Förlåt mig, men nu börjar man nästa vilja. Den där katt... Åh, jag skulle kunna tänka mig en sån där bengal. Men det är inte härligt att vara uppfödare. Ja, de är så roliga och charmiga och... Underbara. Ja, det bara. Det bara blev så. Jag bara blev kär. Nej men! Titta! Åh! Bubabo! Ablablablo! Hej älskling. Det perfekta hemmet för en bengal, vad är det? Berätta. Gärna ett hem där det händer lite. Jag tycker det är jätteroligt med barnfamiljer. Alltså, för jag har också småbarn, så de är ju vana vid. Vi är liksom full fart. Mm. Men annars så det går ju bra bara man leker och aktiverar dem. Och... Ska man skaffa en eller ska man skaffa två samtidigt? Man ska inte vara ensamma för mycket. Så är man inte hemma mycket och kan leka med sin katt, då bör man ju absolut skaffa två. Okej. Okay. Ja. Låt oss säga så här att jag är asugen nu på att köpa en katt av dig. Så Anders Bagge och fru Bagge måste ha en bengal. Då frågar jag, hur går jag tillväga? Nej men generellt för om man köper en raskatt så då får man en katt med stamtavla. Mm. De ska besiktas. Ja. Och sen känns allt intressant. Sinsemellan så bokar vi ett besök. Alltså okay. De här är 6 veckor nu och det är ungefär då jag brukar bjuda in köpare och komma och hälsa på dem för första gången. Och innan utlämning då säger du säger, nu gillar du vet du, herr och fru Bagge. De ska få köpa en bengal. Ja, nej, men då får man tinga katten. Ja. Och sen får man vänta på leverans och det blir runt en 12-13 veckors ålder. Gråter du varje gång du lämnar ut den? Ja, det gör jag. Är det okej? Jag måste bara filma det här alltså. Alltså det här är så sött så jag håller på att dö. Så, man har varit här på besök, man har tingat den. Ja. Kommer tillbaka. Ja. Vad händer då? Då är det hämtning och då har jag ordnat med alla papper. Ja, just det. Då kommer man få ett vaccinationskort som ser ut så här. Så nu ska snart komma någon tinga. För jag har 1, 2, 4 är det tingarna av mig. När man hämtar så får man en stamtavla. För det här är ju en raskatt. Ett besiktningsprotokoll. Besiktningsprotokoll. Det är väldigt viktigt för försäkringen. Okej, jag fattar. Ja, det är det viktiga. Så det är så här och sen så här då. Och så säger man, tack så hjärtligt, nu går jag. Dick, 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 dick. Åh, vad härligt. Herre min Jesus. Är det något mer man bör tänka på liksom som är... Tid, försäkringen är väldigt viktig. Ja, försäkringen. Ja. Det här är busiga katter och det kan hända saker liksom. Ja, jag förstår. Ja. Alltså, förlåt. Men man kan faktiskt bli kär även i... Alltså det är 4 stycken på en gång. Jag skulle inte kunna välja någon. Otroligt stort tack. Ja, men tack för att du kom. En har somnat här i min famn. Det här var, det var en upplevelse, hörru. Ja. Det måste jag säga. Trevligt. Så att, lycka till med försäljningen. Ja, tack så mycket. Bör räkna hur många har kvar bara. Får jag se. Kolla under din skjorta där.
otroligt spännande. Men går du nu i katttankar och skaffar en katt, så glöm inte för tusan att försäkra. Och Agria har ju olika slags försäkringar för olika kattraser, precis anpassat efter just den rasen. Så det rekommenderar jag varmt. Nu ska jag vidare. Kram!